EU-rätten, den är väldigt central för oss i Sverige och har inneburit stora förändringar sedan vi gick med i EU. Tidigare så kännetecknades, precis som för många andra av världens länder, vårt rättssystem av just det här principen att varje stat är nationell, och det rättssystemet är också nationellt. Varje stat är suveränt, ska jag säga. Och att rättssystemet också är suveränt, alltså att ingen annan bestämmer över det. Men när vi gick med i EU så förändrades detta kraftigt. Europeiska unionens lagstiftning, om vi kallar den så, den är överstatlig för unionens medlemsstater. Antingen direkt eller indirekt, och här ska vi titta på vad som är skillnaden mellan vad jag menar med att den antingen direkt eller indirekt är överstatlig. Och med att den är överstatlig kan vi också säga att då finns det ju en överstatlig auktoritet som kan utkräva ansvar här också. EUs lagar kallas för förordningar. Lite förväxlande, eftersom i svensk rätt så är en förordning inte en lag utan underordnad lagen. Men i EU-rätten så är förordningen motsvarar då den svenska lagen, kan vi säga. Den är då direkt överstatlig för samtliga medlemsländer. De flesta EU-besluten leder dock inte till en förordning, utan snarare till ett direktiv. Och ett direktiv, det måste införlivas eller införas i respektive medlemslands nationella lagstiftning för att det ska börja gälla på riktigt. Man kan säga att ett direktiv kan gälla för sig också, men allt blir väldigt mycket tydligare och lättare om den införlivas i nationella lagstiftningen. Och den måste införlivas i nationell lagstiftning. Så på så sätt så är den ju överstatlig. Vi har inget val. Vi kan inte välja att inte införliva direktivets innebörd. Innan vi går vidare så kan jag säga att kan vi fundera lite på varför man väljer att göra på det här sättet, att inte allt är förordningar utan att det mesta kanske är direktiv. En grundtanke, eller en tanke med detta, tror jag är att man inte vill detaljstyra allt för mycket. Om allt skulle vara förordningar, då skulle ju medlemsländernas suveränitet verkligen vara naggad i kanterna, så man skulle inte få bestämma så mycket själv alls längre. Man vill att medlemsstaterna, i alla fall till vissa delar, ska få vara suveräna och bestämma över sig själva. Om inte kanske på de stora områdena, men i detaljerna för hur de här stora områdena ska uppfyllas. Alltså om EU bestämmer om ett direktiv som har ett visst mål med det här direktivet, så ska vi uppnå detta. Då vill man överlämna ansvaret på medlemsstaten att sköta detaljerna kring hur man ska nå det här målet. Så kan man säga att det fungerar. Och därför då måste det då införlivas i den nationella lagen för att det ska bli användbart på rätt sätt. Som jag sa, ett direktiv kan stå för sig själv också. Om medlemsstaterna vägrar att införliva det här, då kan man ändå på något sätt använda det här. Men det måste införlivas i nationell lag. Och då gör man det genom antingen inkorporering eller transformering. Inkorporering, det är om riksdagen beslutar. Det är riksdagen då som beslutar hur det här ska införas i svensk lag. Givetvis, eftersom det är svensk, eller riksdagen som stiftar lagar i Sverige. Och inkorporering då riksdagen beslutar att anta direktivet som det är utformat, ordagrant som det är utformat, införa det i svensk lag. Transformering, så anpassar man direktivets innehåll så att det fungerar för svenska förhållanden. Och här kommer man in på det där då med att vi har möjlighet att detaljstyra så att det passar Sverige. Men vi måste se till så att målet med direktivet inte frångås, syftet med direktivet inte frångås, utan vi måste nå det mål som är uppsatt, men vi får göra det på vårt egna sätt. Det är alltså transformeringen här. Om vi tar ett exempel på ett direktiv som införts i svensk lag, så tar vi datalagringsdirektivet, heter det. Är väldigt debatterat, kan man säga, när det skulle införas.
Jag läser här vad jag har skrivit så blir det lättast. EU beslutade om att datatrafik mellan medborgarna skulle lagras för att kunna användas i brottsbekämpande syfte. Den svenska riksdagen kunde inte enas i frågan om hur direktivet skulle införas i den svenska lagstiftningen eller ens om direktivet var förenligt med den personliga integriteten. Alltså man kunde tvistade dessutom här om det här verkligen var lagligt att införa i svensk lag. Ja, direktivet skulle ha varit infört 2007. 2 år senare hotade EU-kommissionen med böter om vi inte införde direktivet. Det är det som kan hända då alltså. Och direktivet infördes i svensk lag den 1 maj 2012. Det är historien bakom det här. Så kan det alltså gå till när man anpassar ett direktiv eller man inför ett direktiv i svensk lagstiftning. Så EU-rätten, den är överstatlig till sin karaktär, antingen då direkt genom förordningar eller indirekt genom direktiven som måste införlivas i varje medlemsstats nationella lagstiftning.